matchen. Ja, det är dags för Fergie Time. Vi ska gå igenom veckans Champions League-grupper och Europa League-grupper. Men först så ska vi blicka ut lite grann i Europa på veckans svenskar. Vi noterar att Kristoffer Pettersson har gjort mål, men det är ju ja, den här killen som är veckans svensk helt enkelt, Zlatan Ibrahimovic. Ja, två mål och nu uppe på åtta ligamål på åtta matcher. Han har missat en hel del matcher, så att han håller ett bra snitt i ligaspelet. Ännu så länge inte 100, lite orörligt spelet, men det går bra ändå. Det gör det. Gudetti, det här blev ju inget mål, det blev ju bortdömt, men nära. Ja. Ja, det... Borde ha haft det, va? Ja, det är ju gränsfall om inte Axeln. Den backen, men ja, det är inte mycket att säga om. Mm. Nästan för Gudetti. Champions League är det som väntar i veckan. Hur spända är ni på fortsättningen? Alltid. Jag åker till Turin på tisdag morgon och sen drar jag vidare till Rom på onsdag. Oj! Så det är andra äventyret i rad faktiskt. Efter Manchester och London. Vilken lyx! Grupp E. Rom är ju fantastiskt. Roma, Manchester City där ju även CSKA och Moskva har chansen att ta en plats. Så att det känns ju som en... Och Manchester City utan Aguero kan nog bli väldigt, väldigt tufft. Mm. Om vi börjar med grupp A då, där vi hittar Malmö. Patrik Ekwall som sagt inte på plats, utan han har ju åkt till Aten redan nu. Vad tror ni om grupp A då? Vi har Atletico de Madrid på 12 poäng, Juventus på 9, Olympiakos på 6 och Malmö på 3 då. Ja, lite floppvarning på Juve igen, även om de har allt i egna händer här nu då. Men Atletico är ruggigt bra och spelar nog för vinst här tror jag. Ja, det som talar för Malmö är att Olympiakos går inte så starkt i ligan. Bara 2-2 i helgen. Och förlust helgen innan. Så att, sen är ju tuffare att möta dem borta än vad det är hemma. Men jag tror att Malmö har ändå rätt goda chanser. Vinner Malmö så vet de att de tar sig vidare till Europa League. Jag hade inte avskrivit Malmö. Nej, och det vore ju förstås otroligt häftigt att ha dem i Europa League. Ja. Och sen måste Juve vinna med, vad vi pratade om förut, med mer än ett mål, va? Mer än ett mål, ja. Precis, för att vinna gruppen. Grupp B då, Real, Basel, Liverpool och Lodogorets. Real är väl de enda 100%, va? Ja, precis. Real är enda. Det är ju Brendan Rodgers, den matchen hemma mot Basel är ju oerhört viktig. Vinner de så är de ju vidare och då är det på något sätt helt... Okej, men skulle de missa att avancemang och gå till Europa League istället, så tror jag att det blev än mer tryck på Brendan Rodgers. Jag kommer ihåg en sån här glammalt klassiskt läge när Neil Mellor tror jag avgjorde. Och de vände och vann en sån här avgörande match. Det kan bli Liverpool vidare. Tack vare trycket på Anfield. Ja, kan det. Men samtidigt Basel är fart och jag menar Berang Safari, kul match för honom att spela. Och kryss räcker för dem för att ta sig vidare. Grupp C, där känns det ganska så tight, hörrni. Det är Bayer Leverkusen, Monaco, Zenit och Benfica. 9, 8, 7 och 4. Och just 4. Monaco och Zenit. Så om Monaco bara tar en poäng går de vidare. Men om Zenit vinner borta mot Monaco så går de vidare. Eller hur? Därför Leverkusen är ju redan vidare. Och sen om de vinner gruppen eller inte får vi se här då. Och Benfica, de når som bäst då i Europa League, va? Inte ens det, va? Nej, inte ens det. Det är katastrof det här året för dem. Och i det så har vi Dortmund, Arsenal, Anderlecht och Galatasaray. De gör upp om första platsen där. Ja. Dortmund och Arsenal är den sista. Det löser ju Dortmund. De är ju riktigt bra. Är ett av få lag som redan är klara då för Europa League efter jul. Dortmund riktigt bra i Europaspelet, förutom den här matchen då, senast på Emirates när man var och kika. Bayern München, Roma, CSKA Moskva och Manchester City. Här är det många inbördes. Ja, alltså Bayern vinner ju sin match och då är ju CSKA rökta. Och för Romas och Citys del då, inbördes möten, det blev 1-1 i första matchen. Och tittar vi sen på målskillnaden så ser vi att City har bättre målskillnad än Roma. Och blir det 1-1 igen, då är det City vidare. En riktig rysare är förstås i nästa grupp som många kommer ögonen på, PSG Barcelona. Där räcker det för PSG med oavgjort på Camp Nou. De har så pass bra försvarsspelare idag och är rätt trygga PSG. Jag tycker de skulle kunna åka dit och snuva Barca på en poäng som det ser ut. Ja, du tror det? Ja, men Thiago Silva de här är så pass bra. Så det, tycker de känns riktigt stabila. Sen är ju, det är klart att det är värt en del att vinna gruppen, men för bägge de lagen handlar det om att snabbt avverka gruppspelet på något sätt för att titta fram mot våren. Och när det handlar om Chelsea, Sporting, Schalke och Maribor, den här gruppen. Det är mellan Sporting och Schalke, va, om man går vidare.
Och här är ett lag som jag kanske skulle hålla upp när man pratar om Europas bästa lag, så tror jag att Chelsea, som ju slog Schalke borta med 5-0 senast, att de blev, om Real Madrid stöter på dem längre fram, så blir det ett tufft motstånd. Ja, vilket rolig match. Ja, det har varit fantastiskt. José Mourinho mot gamla lag. Oj, oj, oj. Grupp H har vi också då, Porto och Shakhtar. Det enda jag bryr mig om här är om Bilbao kan ta sig vidare till Europa League. Ja, det gör de. Och det gör de ju om de inte då förlorar mot Batte hemma. Mm. Gäster ser vann mot Shakhtar borta. Förstås spännande att se vilka det är som kommer att ta sig in i Europa League-spelet också när det handlar om just Europa League och utgången där, som ni följer här på i våra kanaler. Grupp A i Europa League då, med Borussia Mönchengladbach, Villarreal, Zürich och Limassol. Ja, det är ju, Mönchengladbach ser ju rätt ljust ut för dem. De har varit rätt starka i Europa, så de har haft en liten formsvacka nu. Viktigt att de vann i helgen. Och Villarreal, som då möter Apollon från Cypern borta, borde ju ta de poängen som krävs för att gå vidare. Mönchengladbach vann stort ikväll också. Zürich hemma. Ja. Och i grupp B så har vi Klubb Brygge, Torino, Helsinki och Köpenhamn då. Ja, det är också för svårt för Helsingfors, va? Att ta sig förbi. Det borde vara för svårt. Det borde Brygge och Torino klara av. Mm. Grupp G har vi också en intressant. Grupp C går vi till först, såklart. Med det här gänget då, vad tror ni? Också redan klart då, vilka två som går vidare. Det är bara gruppsegern det handlar om. Och lottningen är lite lurig, så att det behöver inte vara en jättefördel, tycker jag, att vinna gruppen. Mm. Om vi flyttar oss lite framåt här nu då. Grupp G som är ytterst intressant med Feyenoord, Sevilla och company. Tankar? Ja, det är bara Kramaric egentligen emot Sevilla här. Ja, precis. Och Sevilla är hemma, va? Mot kroaterna. Ja. Kramaric är ju en av Europas bästa målskyttare den här säsongen. Har gjort ett mål per match. Ja, mer än det i snitt den här säsongen. Så att, håller de koll på honom så löser de det här Sevilla. Och grupp H med Everton och Wolfsburg bland annat. Ja, och där är det ju möjligtvis att Lille skulle kunna hota Wolfsburg. Men Everton, imponerande att de vunnit den. Framförallt imponerande att de vann i Tyskland senast. Och Lille har ju en lite småjobbig säsong bakom sig. Och Lille har alltså Wolfsburg hemma i sista omgången här. Har ett bra försvar faktiskt. Mm. Och är rätt bra mot PSG, tyckte jag, här i veckan när vi gjorde den matchen också. Så att... kan bli tätt. Mm. Och grupp I kan vi ta avslutningsvis här då. Napoli, Sparta, Prag. Och Napoli tar emot Slovan Bratislava, så de löser det här. Mm. Young Boys har hemmamatch mot Sparta, Prag. Tycker de borde ta det här faktiskt, schweizarna. Ja, det borde de göra. Och ni sänder för fullt på torsdag? Mm. Det är Superlive på fotbollskanalen.se. Vilka som kommer? Vilka gäster? Det är Emilie Lander. Jag är faktiskt inte med, så att det är någon reserv. Vad ska du göra? Ja, jag ska göra något annat. Okej, det blir spännande att se vilka gäster det är som kommer sitta i studion. Du ska i alla fall bege dig ut lite grann i Europa först och se på några riktiga supermatcher. Idag kör vi Superlive inför Malmö. Men då är inte du med, då är jag med. Mm. Vad ska du göra, Lund? Okej, vi återkommer till, hitta det på fotbollskanalen.se. Om ni följer Olof Lunds blogg så kommer ni se vad han har för sig i alla fall. Och gäster, det blir intressanta gäster i alla fall, får jag höra. Från min redaktör förstås på torsdag. Ja, Alborg och Rydström brukar ju vara pålitliga. De brukar vara väldigt pålitliga. Nu har vi snackat väldigt länge här i förra. Så det är dags att runda av och önska er en fortsatt trevlig dag. Vi får se natt nu, för det är ju faktiskt efter midnatt. Ja. Mm. Tack och hej. Hej då. Nu är det ju nästan...